Då ska vi titta på vilket värde som x har och jag ser här två stycken potenser. Jag kan skriva ihop de här med potenslagarna så att jag får 2 upphöjt till x adderat med 12. Och det här är detsamma som 2 upphöjt till 9. Eftersom basen är lika stora måste exponenterna vara lika stora så x adderat med 12. Är lika med 9. Subtrahera 12 från båda sidor så får du att x är lika med minus 3.